Hur är det med däremot? Om du trampar på baskaggen en gång där, så ändrar sig lamporna där nere. Så. Det ser man ju på. Ja, det ser man ju där ju, men ser inte så bra på den. Så. Nej, oh! Det är sån high-tech. Ja. Det är inte lönt att snacka med de andra, för de säger aldrig någonting ändå. Så. Nej.